Tjena allesammans, Jansson här och välkommen till en liten ny video. Idag så kör jag och Julius, eller Julle. Vad heter det? Prision. På Good Prision för att, som vi sa i förra avsnittet, om jag inte glömde det. Men vi kör inte på Warcraft längre för att de hade sett att hela söven. Och då är det inte kul början från början. Och det kommer ta jättelång tid eftersom det tog inte så lång tid förut för att det var ju någon som droppade och så fick jag ju upp lite saker och så sålde det. Och av de pengarna kunde jag ju ranka upp mig. Men det kan jag ju inte nu eftersom ingen kommer droppa antagligen. Så vi kommer inte köra på Warcraft längre. Och som sagt, vi trodde att vi spelade in ett avsnitt förut, men det var så att det inte kom något, så att vi har byggt ganska mycket. Så Jansson kan bygga lite på sin plott. Mm. Så minar jag lite och Nej, men alltså du, jag kommer också mina. Ja, men vi kan mina och det. Du kan bygga lite och mina. Nej. Varför inte? Jag pallar inte. Vi mina först och sen bygger du lite. Du får också bygga. Okej. Som sagt, ja. Da-bap. Oj, son. Alltså, han har ju fullt i alla sina kister. Han har fullt i nästan alla sina. Mhm. Nu är det fullt i de kisterna. Nu har jag tagit slut på 3 kister här nu. Mm. Och jag har inte sålt färdigt. Så, den kistan var... Tog jag inte slut på. Alltså, herregud vad varmt det är i mitt rum. Är det varmt? Ja. Jag har en kofsa på mig. Ja, den är jätteskön. Just det, jag såg den förut. Den där blå, du vet. Mm. Det är en slå. Ja. Ska de bara ta bort saker på den här serveren lite ibland? Ja, men alltså, jag kommer inte på något vi kan prata om. Nej, inte jag heller. Det är helg, det är skönt. Mm, det är helg när vi spelar in det. Vi spelar in det samma dag, fast inte samma tid. Vi spelar in det på, det här spelar vi in på kvällen, på lördagen. Och Prision-avsnitt som var... Mm, det spelar vi in på vid typ 12 hugget där. 1 någonstans där i alla fall. 1 tror jag nog klockan 1-2. Mm. Det spelar vi in det. Ja, och det kommer komma upp i på söndag. Ja, den 19/10. Mm. Sen vet vi inte när den kommer komma upp. Nej, jag ska kolla. Jag ska ladda upp den direkt när jag vaknar och jag vaknar ganska tidigt så. Vilken kommer du lära upp? Ejsa. Den 3:an. Ja. Gör du det imorgon då? Ja, när jag vaknar. Ja, det är bra. Mm, det är bra. Ja, det är bra. Jag ska komma till det. Nej, jag är full nu. Är du full? Ja. Nej. Det är jag inte. Ja, det är jag i alla fall. Ofta? Är du det? Ja. Med mat eller? Nej, med saker. Vadå saker? Jag sa emerald. Ja, nej. Jo. Ja, jag tror du menar magen liksom. Jag är full i magen. Ja, jag är full i magen. Ja, men alltså. Du fattar vad jag menar. Ja. Jag ska, men ni kanske fattar i video eller...
på YouTube, men vissa kanske är lite tröga, så de fattar inte. Ja, där kan man sälja. Då tar vi väl slut på den kistan också. Det är väl vältrevligt. Och när vi har typ, vad sa vi? När vi har 50 prenumeranter, då ska vi göra, nej, när vi har 20 prenumeranter ska vi göra en special. Nej, menar du det? Ja, jag menar det. Vad skulle jag vara för någonting då? Ja, just det. Hemligt! Hemligt, boys! Det är något program som heter typ överraskning. Nej. Jo. Nej. Jo, men jag känner ett barnprogram. Just det, du har ju en lillebror. Nej, men det är ju inte så länge. Jaha. Det är typ Dummy World som är med där. Man typ laga mat. Vad i... Oh my god. Han har ett lager där nere. Med vad då? Med emerald och diamond. Aha. Och sånt skit. Och det är jättestort. Det är flera kister. Det är, ja, får man ner i. 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Vad? 50. Alltså det är över 100 kistor med bara emeralderna i dem. Åh, oh, där! Här nere kan man sälja. Kan man? Ja. Vad ser är du det här då? Kan man komma ner? Ja, man kan komma ner här, kolla! Jag är här nere, Julle! Va? Oh my god, han är jätterik! Vad är det här? Var kom du nu? Ja, oh, man kan hoppa ner där också, vänta. Men hur kom du ner? Jag vet inte. Men det ska finnas ett hål här uppe. Som man kan hoppa ner. Jag antar att det är det här. Nix. Men vilket var i hålet? Där är det. Jag hittade inte det. Ja, men jag kom upp på högsta toppen. Var du högsta toppen? Men skriv hans namn igen. Mm. Följ efter mig. Vad är du då? Nere. Mm, ja, va. Nu är han nere. Här kan man sälja. Här borde det ju finnas plats. Om det inte gör det, då är det sinnessjukt. För det är över 100 kister. Sammanlagt. Han har med emerald. Och typ 60 eller 80 av dem är fulla. Han är miljonär. Med emerald bara. Mhm. Jäklar vad vi kan sälja emerald. Ja, tänk om vad han liksom. Oh my god. Så jag skulle vilja ha en hopp. Det kan vi göra sen, men vi är riktigt, riktigt, riktigt rika. Och sen vill jag ha Minecraft-server. Ja, det vill jag med. Okej, när vi kanske har några hundratusen prenumeranter. Nej, men... Hundratusen? Nej, men när vi kanske har 1000 prenumeranter, då kanske vi har en server. Kanske. Ja, jag är sugen. Alltså du menar en som subs eller en... Nej, en vanlig för offentligt. För subs? Nej, för alla. Ja, för subs, typ. Ja, inte bara. Nej, nej, men vi kommer inte ha den så länge. Jo, om... Vi kommer ha så här ranker på den också, så här. Så att folk kan donera. Så att vi kan hålla uppe servern. Ja. För annars kommer vi nog inte kunna göra. Men vad har man för ranker då? På internet då? Nej, men alltså man har ranker på servern. Så här, till exempel, vi säger att vi har en server som heter thefriends.com eller net. Och så vill jag att vi ska ranka på den. Så heter en OP, vi säger att den bästa ranken heter thefriends. Mm. Och då kanske vi har, vad säger vi? Att man kan skriva kit och sen namn, alltså kit och sen namnet på vad den hette. Server. Nej, kitet på ranken. Mm. Och så kan man så här få grejer. Till exempel som här, kit. Och så har man kit starter och sånt. Ja, men du donerar man riktiga pengar då? Ja. Men kostar inte det? Vadå kostar?
Det kostar väl i verkligheten? Ja. Det är, hur annars ska vi hålla uppe servern? Ja, just det. Så man gör det ju inne på servern då? Ja, man kan köpa. Vi har ju en hemsida som man kan köpa det på. Ja. Okej, jag fattar inte. Okej. Lite. Du får fixa det. Jag? Men du får också hjälpa. Till. Ja, men du får fixa med Ryan. Och om det inte är någonting som vi kan så kanske ni kan hjälpa oss. Kanske det. Alltså, de där nere. Eller de som kollar. De som han hade här längst ner, de var fulla. Allihopa. Alla. Allihopa de var fulla. Och jag är full. Oh, ja. Jag försöker hitta någonting någonstans där man kan sälja. Han är ju fullt över hela stället. Nej, ta inte mina. Det gör jag inte. Ta inte mina nu. Ha! Man kan inte sälja oss för när han glömde skriva Emerald Block. Men alltså, herregud. Fullt här nere också. Vad bra. Att det är så. Väldigt bra. Då kan ju inte vi sälja här. Och han är ju säkert... vad heter det? Fula upp. Inaktiv servern också. Men han borde ju ha någon plats här uppe liksom. Ja, han är inte inne. Nej, de har ju aldrig inne. Nej, vad gör du? Ja, där kan man sälja. Full fan. Ja, fan. Jag ska inte svära så mycket. Det är inte därför. Ja, sälj. Gud, jag hittade en kista. Ja, jag kom. En kista. Och du vet, den är full nu. För jag har redan sålt ett helt IV i den. Innan. Så, den längst upp. Längst upp. Nej, du tog upp mitt. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Du skiljde mig. Okej. Men alltså, jag kommer ändå ge dig pengarna sen. Alltså, snälla. Hur mycket pengar har du nu? Jag har inte sålt till mitt IV än. Alla är kister fulla. Alla. Hans emeraldkister är fulla. Hur många som tycker om emerald? Ja, men alltså, det är ju liksom bara prestige C. Och då hugger man ju massa av det. Om man är prestige C och inte kan ranka upp högre till prestige D, för där är det lapis där man inte säljer för mycket. Det är inte så värdefullt. Så klart som man då använder man ju den här. Ja, men ju den här. Jag är Prishing Good. Och Julle, han är Prestige D. Nu kommer jag igen. Mm-hmm. Jag ska sälja frågor. Jaha, men tänk om jag hittar en riktigt fin kista här. Alla de här var ju fulla. Och de var ju, kan jag inte sälja i, så. Och jag hittade den. Oh yeah. Helt. Hej. Jag kan inte. Inte heller. Alla är fulla nu. Du fick en stack utav mig, Julia. Men det gör du själv med. Jag vet. Men nu kan vi inte sälja oss här. Hur mycket pengar har du? Jag vet ju inte. För han, den där jävla snubben, han är ju liksom... Jag kan ju lägga det i... den här.
Nu har jag bara 6 stacks. Alltså hör du min pappa? Mm. Gör du? Mm. När du bankar så. Mm. Han diskar. Mm, man hör det. Man hör fart sånt där. Typ på slin. Och så står han och visslar. Åh, vad trött jag blev nu. Varför då? Hur lång tid kvar att spela in i den? Jaha, det är inte många minuter, tror jag inte. Kan kolla. 4 minuter. Mm. Men alltså, vi behöver ju en shop. Om någon av er spelar på den här servern och ni vet en bra shop, skriv gärna den i kommentarerna. Då kan ni kanske se oss på servern i så fall. Mm. Och om vi kommer faktiskt att skriva den i kommentaren. Vadå? Eller description. Eller servern. IP. Ja. Men den är ganska lätt. Eller? Ja, jag tror det. Det är typ bara upp på goodprision. Punkt någonting. Ja. Oh, där var en. Hittar du en shop? Ja. Kista? Ja. Hos han? Ja. Vart? Kom till mig. Tusen. Där. Den näst längst upp. Ja, men alltså hur kunde du? Jaha, den där. Men den var väl full? Nej. Den ja. Ja, nu måste jag gå och hämta mina i min ender chest. Vad har jag som money? Mina sådana ligger i ender chesten, så jag går nu och hämtar dem. Alltså nu har jag 561 i början. 561? Ja. Rank upp. Rank. Du kan inte göra det här. Du måste gå till vår en mine. Kan jag gå till spawn? Spawn, ja. Men åh, så till och med ner. Yeah, nej. Oj, nu blir jag kickad för lite spawn. Okej. Okay. Nu har jag 672. Yeah, jag vet inte vad det heter, men någonting. Ah, ja. Heter. Men ska vi börja lösa en sån? Men är du inne eller? Nej. Kom in. Det går. Jo, det går. Blev spammad. Eller? Blev du kickad? Blev du bannad? Conscient Torfle, please wait before recounting. Jaha. Nej, skitsamma. Vi får väl avsluta utan mig på servern. Ja, men... Ja. Men alltså, det är inte dags än. Men... Nej. Ja, ni får inte glömma att följa oss på Instagram. Vad heter vi? The Friend... Jag ska kolla. Jag med. Det kommer stå i oj sorry min telefon. Det kommer stå i beskrivningen. Description. Vi heter The Friends Videos. Ja. Det kommer stå i beskrivningen så ni vet ja. Det. Och vi kanske ska lägga till en bakgrundsbild. Vi har en bild. Just det, vilken är det? Det... Ja, just det är den där typ första videoklippet uppe på vår kanal. Vad ful bild vi hade då. Det var ju du som tog den. Jag visste inte ens om det förrän du skickade en... Nej, men inte den. Jag menade den. Alltså den där... Ja, jag vet. Different. Jag ska ändra min snabbhet på min mus. Nu går det riktigt, riktigt snabbt. Kan komma in nu då? Ja, gå in. Nu är jag inne. Alltså man kan tro att det här är typ mushacks. Men det är inte det, för det är min mus. Och så sänker vi det. Så. Och så höjer vi det. Nu är det på det högsta. Och så ska vi ta det lägsta. Här är det lägsta. Och här är det här. Alltså, där jag är skit.
krutt känner jag. Du är bra inne. Prestige C. Gå till Prestige C. Gör det. Se till med det här. Alltså snälla, jag kan inte komma till min plopp. Va? Från spånen. Men kom till Prestige C. Oj, sorry. Jag glömde mute micken. Julle, vad är du? Oj. Alltså jag kan inte komma. Jo. Prestige C. Jag sa Favorp A. Nej, jag kan inte komma dit. Gjorde den här här var aktivt heter kommando. Vänta, har du inte permission för det? Nej. Va? Nej. Vad är du någonstans? I spånen. Nej. Nu där. Skriv så här. Kan du inte skriva så? Vad skrev du? I chatten. Nej. You don't have access to this commando. Commando. Jaha. Men det var väl tråkigt. Jag kan inte komma igen. Jag har blivit banan i min. Men du har typ blivit så att du inte kan skriva och sånt skit. Hur länge är man det? Länge. Man är hur länge då? För evigt tror jag. Va? Skojar du? Mm. Nej. Men nej. Jag skojar inte, för jag är på en server som spelar på typ 2 sen när jag började spela Minecraft. Den första server jag spelade på, det var faktiskt en Prision server. Det var killian.evolutiongaming.ori. Och där så var det så att man, om man inte kunde göra det, skriva någonting i chatten eller någonting. Så man var tvungen att vänta tills tills de hade tagit bort det och de tog bort det från mig för 3 månader sedan. Va? Mm. Oj. Nu kan vi inte spela på den här servern. Jo. Hur då? Vi måste kontakta ownern bara. Hur då? I don't know. På något sätt. Ritlinjen kan jag skriva Wolfens. Jag provar att logga ut. Ja. Testa om Minecraft. Men jag ska prova att logga ut och logga in bara så. Men alltså ska vi avsluta och så får vi. Ja, oh, nu går det. Ja, vad bra. Jag bara sökte 2 år på. Men gör det. Och så skriver du rank app. Men jag går inte. Men alltså, vad har du för money? Det börjar på 561, 9, 0, 0. Men 0, hur många siffror har du? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. 12? Eller vänta. Det är jag med det. 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12. Ja, bara 12. Men alltså, hur kan du ha 12? För Jule. Att du var högt upp. Testa skriva Warp Prision Good. Vad sa du? Testa skriva Warp Prision Good. Nej, det går inte. Du har blivit av med pengar.
Nej. Jo. Du hade 13 siffror förut, Julle. Nej. Nej, det kanske du inte hade. Men det här kan man ju hugga sådär. Ja, det kan man ju. Ja, men vad tröga vi är. Just det, man kan ju göra det Warp A. Ja, vad klokt att vi gick till Warp A. Ja, skitsamma. Men, vi... men ni får så bra. Och glöm inte prenumerera, likea och följa oss på Instagram. Och gör vad ni fan ni vill. Ja, men inte svära. Nej, men jag visste inte vad jag skulle säga. Okej. Okay. Ja, men ni får så bra och så syns vi i nästa video. Hej då! Hej då!